Del två, snackar om LGD och matchen här. Seiler, deras karriär, stenhård. Ja, nej, men helt klart. Han är nog en av de bästa karriärspelarna här. Det är sällan han inte gör bra ifrån sig, men det är fortfarande för att han spelar med ett bra lag. En av deras offline-spelare som jag skulle se som en av mina kanske personliga, inte idol, men ändå lite... Jag är väldigt imponerad över hur han spelar sin suicide lane och sin offlane. Och även safe lane. Det är sällan han förlorar och han spelar väldigt säkert och stabilt. Kommer ofta tillbaka in i matchen. Och det är, alla deras spelare är väldigt starka. De kan även byta lite från, ibland kör en spelare solo mid, ibland kan han till och med spela support. Zhao som spelade Invoke i första matchen spelade Disruptor andra matchen. Så det är, de är lite som oss, att de är mycket flexibla. Och... Det är ett väldigt starkt lag, troligen det starkaste laget i turneringen, men jag är ändå väldigt, jag känner att vi har störst chans av alla här att slå dem. Och som sagt, i gruppspelet så spelar vi praktiskt taget 1-1 mot dem. Vi hade första matchen ganska totalt, jag skulle säga att vi hade den ännu mer än Orange hade i sin andra match, för att de hade egentligen ingen late game. Nej. Att falla tillbaka på. I vår match så hade vi kontrollen om vi bara hade spelat säkert och inte overextendat som gjorde divet deras bas, och de köpte ut sur en klassisk kinesisk turn med en morphling på laget. Så blev det lite svårare, men jag känner ändå efter att mött dem första dagen så har vi ganska bra chanser att slå dem. Det är härligt att höra. Är det en bästa tre eller blir det bästa fem? Bästa tre. Skulle du säga att ert lag gynnas av ju fler matcher, just för att ni spelar så stor variation på heroes och stor variation ändå på taktik, eller säga, är kineserna ännu bättre ju mer man bara lirar? Ja, men jag tror vi gynnas nog av det, speciellt också att vi inte är det laget som låter ett nederlag krossa oss totalt. Speciellt inte när det är en bästa tre, då kan man alltid förlora en match och vända och vinna hela skiten liksom. I gruppspelet så när det är ett, när man kan vinna, när det bara kan bli 1-1 som bäst, det är inte riktigt samma sak. Men jag tror att vi känner mycket på det. Och om vi känner att vår spelstil inte alls funkar i första matchen, så det är inte helt möjligt att vi ändrar den helt och hållet och vinner även om nästa match. Så det är international kort. Du var inte med förra internationals. Vad tycker du om det? Förra året var det lite sådär, men detta året är över all förväntan. Det är så sjukt professionellt. All coverage, allting Valve gör. Gruppspelsdagen. Hela det här stället. Allt. Banners, Aegis Champions, ringar till vinnarna. Allt är bara... Det här är verkligen vad Dota och Dota 2 har väntat på hela tiden, och jag är 100% säker att spelet kommer bli väldigt, väldigt stort så fort det släpps. Är det mycket fans som kommer fram och vill ha autografer och snacka och ta bilder? Jo, men det är ganska många. Är du van vid det, eller liksom DreamHack, har det varit mycket att Loda kom hit, eller har det varit liksom mer lugnt än på det här stället? Publiken verkar vara väl insatt, så att säga. Jo, men så är det väl ändå, men alltså... Jag är ganska van vid det, speciellt när man har varit i Kina flera gånger, och där är det väldigt mycket fans. Jag är själv relativt, eller väldigt, väldigt populär i Kina, så det, jag vet hur det är att ha mycket fans, men jag försöker. Jag är inte den som riktigt tycker det är så roligt kanske. Jag tycker det är kul att kanske säga hej och ta en bild med två stycken, men sen så försöker jag nästan hålla mig undan. Jag försöker fokusera på spelet framförallt. All right. Har du några avslutande ord, någonting som du vill säga i den svenska communityn, Raka Ka? Jag hoppas att ni hoppar. Heja på oss, även fast det bara är en svensk. Fortsätt tro på oss, och även fast vi skulle förlora imorgon så har vi fortfarande stora chanser att gå hela vägen. Så det är allt jag säger. Grattis till Vincent och Complexity. Lycka till imorgon mot LGD. Det kan bli en otroligt spännande match. Lycka till. Tack.